Klas, sista träningsmatchen inför seriestart imorgon. Vi åker till Skövde för att möta Färjestad. Hur går dina tankar inför morgondag? Ja, men det ser jag fram emot. Det ska bli kul. Jag tycker att det känns som den kanske tuffaste motståndaren vi har haft på försäsongen. Så ett bra test. Matchen blir ju någonstans att sätta P för den här perioden på 6,5 vecka. Där det har totalt blivit 7 matcher. Så här långt, hur har du reflekterat kring hur försäsongen har varit? Ja, men jag tycker att det har varit bra. Jag tycker såklart att vi skulle ha kommit lite längre och lite fortare framåt. Men det känns som att vi har tagit små steg hela tiden. Och sista veckorna här så har jag haft en bra känsla. Och jag tycker det är många av killarna som börjar se bättre och bättre ut. Och vi börjar anamma som lag också, sättet som vi vill spela på. Så att, ja, men det känns väl helt okej. Okay. Sen är det klart att vi kommer få bli testade tuffare än vad vi har blivit hittills och till att börja med imorgon. Så att, ja, vi får väl se vad det tar vägen. I den här utvecklingstrappan som vi är i, vilka steg hoppas du få se imorgon? Nej, men jag vill väl att vi ska kunna göra det vi har gjort på slutet mot en ännu bättre motståndare. Jag utgår från att Färjestad kommer att testa oss defensivt på ett annat sätt än vad de andra lagen har gjort. Jag tycker de har en bländande offensiv laguppställning, så att där får vi ett rejält test. Sen ja, så jag ser fram emot att få se vad vi kan och vad vi klarar av att göra mot Färjestad. Får ju in Patrick Russell till laget imorgon. Han har varit iväg och spelat landslagshockey med Danmark. Att han får ytterligare en match i benen innan seriestart, vad betyder det? Ja, det är bra. Han får en chans att lära känna sina kedjekompisar och känna på spelet i SHL och i Sverige. Så att det var ett tag sedan han var här och spelade. Så jag tror att det, för honom varje match under bältet kommer göra att han blir bättre och bättre. Den processen kommer nog att fortgå hela säsongen, tror jag, för honom. Det pratas ju också om en viss skäggig herre, lagkapten Jonas Junland, inför matchen i morgon. Vad är status där? Han ska spela. Så att, ja, det känns bra. Han har gjort en jätteresa här med sin rehab och varit väldigt engagerad i allt vi har gjort. Så att det känns kul att han ska få vara med och lira. Han har gått och frustat här i några veckor. Så att, han ska spela imorgon, så får vi se vad det leder till framöver.